Alexander Wennberg är tillbaka här ute i Tumba på Sport Art Camp. Du har varit här tidigare förstått. Mm. Vad gör ni här, ni NHL-spelare? Nej, alltså det blandar lite, men vi kommer väl hit framförallt för att ge unga att få träffa NHL-spelare och se lite vad som sker med ens hockey. Så sagt, jag själv har varit i deras egna positioner och suttit och drömt om att få bli en NHL-spelare. Och bara få träffa någon som spelar SHL eller NHL är ju så otroligt häftigt i den åldern. Så det är väl lite man försöker ge tillbaka och ge dem lite motivation med de som är. Hur viktigt är det med sådana här, alltså att träna utöver den vanliga träningen? Jo, nej, men absolut. Som sagt, det finns väl en nivå. Om man kör samma lika som allihopa så blir man väl lika bra som alla andra. Sen är det ju talang, men jag tror de som vill lite extra, kämpa lite till och säkert brinner lite mer för sport, jag tror vi kommer en lång väg på det. Mm. Du är NHL, bytt klubb nu efteråt. Mm, exakt. Från? Ja, jag flinkade runt lite. Jag var ju i Seattle i början på året, hamnade i New York här och så åkte ut i semifinal nu. Och nu testar vi på en ny i San Jose som jag skrev på i 2 år. Så nu blir flyttlasset till nästa ställe. Ja, ja. Intensivt. Mm. Hur kommer det sig att du har gjort det flera flyttar? Vissa stannar ju 8-10 år kanske. Mm. Nej, men det är lite tillfälligheter också. Som sagt, jag har ju spelat nu några klubbar, men vi trivs bra i Seattle och sen så bör äventyret vidare till New York bara för att i slutändan, man spelar hockey för att må bra, men jag har ändå motivation att vinna Stanley Cup. Och vi fick chansen, som sagt, vi följer mot Florida, vilket är snopet, men nu blir det nästa steg och då ser man vad som passar en bäst, vad man tror man har störst potential att nå sin framgång, och då tror jag att San Jose blir perfekt. Mm. Just när man byter klubb, tittar man lite på hur det ligger geografiskt, eller vad är det viktigaste när man byter klubb? Är det just att kunna vinna någonting? Eller? Ja, absolut, men i slutändan, som sagt, nu jag har 2 barn, fru och hund också, eller någonting sånt, så i slutändan, så de gör ju hela resan med själv. Man är ju inte bara helt ensam, utan det är en familjegrej, och Att jag själv mår bra, man kommer in i ett lag och hittar sin position, men det är väldigt viktigt för min del att familjen mår bra också. Så jag tar många beslut baserat på det. Det är väl det som jag värderar högst i livet. Mm. Och du berättade att du är hemma några månader nu i Stockholm. Du spelar på en väldigt hög nivå, högsta. Hur håller man igång på sommaren? Det är inte liksom chips och cola i 2 månader? Nej, man försöker. Nej, men i slutändan då... Du har egentligen fritt vad du vill göra i slutändan, men som sagt, jag själv tycker hockey är kul och motiverat, så jag kör på vardagen att träna. Nu är det inte så mycket is, utan mycket att man bygger upp styrka eftersom det blir många matcher under säsongen. Så nu är det lite att man laddar om batterierna, hittar motivationen, hittar liksom lite mer styrka för att sen vara redo när det smäller i oktober. Mm. Och när åker du tillbaka nu? Vi drar i september, så som sagt, camperna drar igång då, så man har väl egentligen 2 liv, man har ett Sverige-liv här där man kör sina rutiner och vanor, och sen när man kommer tillbaka till så är det direkt tillbaka till verkligheten, om man säger så. Mm. Om vi tittar på dig som spelare, när märkte man att du var talang liksom? När hade du... Ja, nej, men jag har väl alltid varit duktig, sen tror jag väl inte att i slutändan var det jag som skulle lyckas av min årskull som gick där. Gick vägen via Djurgårdens ungdomsverksamhet med hockeygymnasiet, spelade där, spelade i Frölunda, men... Nej, men som sagt, för min del, jag tror jag kommer en lång väg på att försöka vara en smart spelare ute, och jag tror att det har verkligen gjort att jag anpassar mig för varje lag jag kommer till och hittat min roll och hittat min betydelse i varje lag. Så hade du frågat mig när jag satt i de här åldern om jag hade blivit en NHL-proffs, då vet jag inte om jag hade svarat ja, men som sagt, man får aldrig sluta döma. Mm. Mm. Om du tittar på spelare generellt, vad är det som krävs för att kunna nå hela vägen? Är det bara träning eller talang? Nej, jag tror det är en kombination av allt. Jag tror talang kommer en lång väg, men i slutändan så måste du vilja lite mer och jobba hårdare än alla andra. Så det är lite tillfälligheter, det gäller att komma in i lag där det passar någonting sånt, men så ser man de som är allra bäst, och det är väl de som nöter extra, det är de som har den här lilla extra för att de vill bli bäst. Och som sagt, för min egen del, det märker man nu när man börjar bli äldre i ligan, de unga som kommer, det är bara mer och mer talang, mer och mer extra motivation från deras del, vilket gör att jag som äldre lite extra motiverad att man ska hänga på dem också. Vad ser du själv om 10 år? Om 10 år? Nej, men då har jag nog lagt hockeyn bakom mig. Som sagt, nu jag är 29 just nu, fyller 30. 10 år, då ser jag väl ändå att, som sagt, det har varit en otrolig resa och man njuter varje stund av det. Men jag tror med det intensiva livet, att man har bott utomlands, jag tror att Sverige, det ligger väldigt kärt för mig. Så det ska bli trevligt att flytta hem och testa på det livet. Sen vad som kommer ske då, det är det på framtiden. Har du funderat någonting? Scout låter trevligt, eller tränare kanske? Ja, nej, men jag tror, som sagt, jag har en son nu som är 3 år, så jag kommer att bli någon coach för hans del. Jag har en dotter också, så vi får se vilka sporter hon är intresserad av. Men nej, jag tror hockeyvärlden, jag vet inte, scout finns det kanske någon potential, men jag tror också att när man har lagt så mycket tid och energi på hockey,
Då låter jag, när jag blir äldre där, då får vi se vad som kallar på ändå. Just nu ligger all min energi på vad jag är idag. Mm, det låter bra. Tackar så mycket. Tack så mycket.